Hej och välkomna till en ny video på den här kanalen Gabbe64 Games. Idag ska vi göra något olika. Vi ska göra en sak som vi inte brukar göra. Vi brukar spela på den här kanalen. Vilket vi ska göra idag? Vi ska spela ett eller två games på den nya Season 5 Fortnite Battle Royale. I alla fall, jag tänkte att för någonting som jag inte gör rätt måste jag dricka lemon juice. Så att vi säger vi kör tre games. Om jag inte får totalt i det första gamet, om jag inte får tre kills, måste jag dricka lemon juice. I andra gamet, om jag inte får fyra kills, måste jag dricka. Och så vidare. Tills vi klarar det liksom. Så att alltså, det ska bli rätt roligt. Och vi får se vad det blir. Okej, vi går rakt in till Fortnite. Okej, välkommen tillbaks. Och nu ska vi göra våra challenge. Det är så jäkligt mycket med ursäkt för det här. Alltså, kaoset. Liksom, vad ska vi droppa? Ska vi köra typ någonstans? Typ där kan vi köra. Oh, det blir bra. Det blir bra det. Vi kör på det. Ja, vi kan ju droppa stan också. Okej, vi börjar challengen med en kill. Inte som jag sa innan, det var lite... För att jag har inte kört Fortnite på skit länge och ni kommer se hur dålig jag är. Det här är helt sinnessjukt. Alltså vad, liksom det här är helt sinnessjukt. Och då menar jag inte att det är alltså dåligt. Det är alltså, det är skitnice. Vad fan är det? Jag vill inte ens veta vad det är. Vi köper den då. Först, vad är det? Ja, det var inget där. Aj! Som jag är någonstans så har inget vapen så att... Nej, men jag ser en lägge. Nej, alltså det här kan ju inte gälla som jag dör nu. Ja, det är inget vapen. Oh man. Liksom jag är sämst, så skratta inte åt mig nu. Jag vet att jag är sämst. Är det en over? Ja, vi tar den då. Där var någon. Aj! Aj! Alla, det är full kyl. Ja, det blir det lemon juice. Ni ser, jag är sämst liksom. Liksom, det är ingenting som kan... Gör det här bättre, för att jag är sämst. I alla fall, då är det dags för lite lemon juice. Jag ska bara öppna den för den är ny och allt. Och för att ni inte ska tro att jag ljuger eller något. Ja, det där räcker. Alltså liksom, vi kan ju inte...
Vi kan inte ta för mycket för då slösar vi på allt. Så. Här har vi det. Det är jäkligt surt. Okej. Det var lika mycket som en sked. Bara så ni vet. Ja. Ska man ta första droppet? Nej, det gör jag inte. Vi går till de där husen där borta. Jag vet inte ens vad det är för något. Jag har aldrig droppat så här. Förutom förra gamet då. Vänta, vad är Moisty? All around me are familiar faces. Grown up faces. Million faces. All around me are familiar. Jag märkte inte att det var Moisty som försvann. Herregud. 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 Härligt. Abo! Mannen. Jag vet. Yay! Vi tog han. Härligt. Okej, vi tog han. Jag hör något konstigt. Yes, let's go. Måste jag bara få ett medkit. Okej, vi tog han. Han tog vi. Men liksom, vi behöver en till kill. Och det är det som, ja, som gör mig rädd. Liksom, det är rätt svårt. Eller, för mig är det ju, alltså det är något helt annat. För jag har inte kört Fortnite på ett tag. Så att, okej, jag vet vad han är. Okej, vi slipper dricka lemon juice, men nästa måste vi ändå få 3 kills, så att det spelar ändå ingen roll. Fan, vad dåligt det där var! Jag säger det, jag är sämst. Alltså liksom. Herregud. Jag skäms. För det här, alltså det här är inte mänskligt att vara så här dålig eller. Nej. Alltså den sprang av sig själv eller det kan. Alla springt så. Men nej, alltså den ska springa av sig själv. Varför springer den inte längre? Nej, jag vet inte. De har satt bort glitchen. Fan är det? Vad är det då? Säg inte man kan ta damage av den. Nej. Skulle jag ta damage nu då skulle det varit helt sinnessjukt. Alltså, jo, på något vis skulle det varit bra om typ någon försökte typ, jag vet inte, skjuta på det eller något, vad som helst, jag vet inte. Okej, jag vet inte. Men alltså, det skulle ändå varit bra för en del typ. Om typ ingen vet man bara går in i det och så. Okej, okay, de kan göra det som en uppdatering. Man vet aldrig när man är liksom. Man vet aldrig. Oh, vad är det? Ja, det är en blå pampin. Kan det inte finnas en blå? Oh, abo, titta där. Förlåt för det där språket, men shit. Abo, inna dialog. Okej. Words colliding, ja. Allt har jag märkt det alltid. Okej, jag behöver verkligen ett medkit. Eller bandage. Kom igen nu. Det. Ja, det är också bra. Helt okej, faktiskt. Helt okej. Men jag behöver hellre ett medkit. Ja, jag behöver hellre ett medkit. Det är helt säkert. Alltså det här är ändå helt innehållt. De har gjort med gamet liksom. Alltså,
Ik had zelf maar verstoord, men alsof. Ja. Niks aan de orde. Ik ben nog iets te. Tror jag att den här kan inte helt säkert är det vår. Kul. Varför får jag det? Alltså liksom, jag får det inte när jag behöver det. Bara när jag inte behöver det så får jag en massa saker som jag inte behöver. Vilket gör mig... Ja, det är kul kan jag säga. Det är lukt av detta. Kul att jag kom förbi. Det är de som editar. Ja, den är, jag vet vad kistan är i alla fall. En traktoraffär, okej. Okay. Inte helt dumt heller. Kom igen, medkit. Bandage funkar också. Okej, okay, det är fight. Åh, jag ser dem. Det är det bästa också att jag ser dem. Fan, vad mitt aim är dåligt liksom. Helt sinnesjukt var mitt aim är dåligt. Okej, men om vi klarar 3 kills så alltså vi får 4 nästa så att... Drum gun. Ska man ta den? Ja, jag tar den. Ja, jag tar den. Varför inte? Kanske det är bättre, men... Det kan inte vara så mycket sämre heller. Jag kommer inte ihåg var de var någonstans eller där de fightades. Jag vet ju att jag sköt. Nej, jag har ingen aning om det. Ja, där var de. Ja. Jag vet dock inte om de är kvar. Jo då, där då. Wow, abo! Aj, vad är det jag säger? Abo menar jag. Eller bo. Oh shit, vad är han? Det där var HS, hur kan... Aj. Det är kul. Det var ju clean HS. Jaha. Okej, då klarar vi challenge. Vi behöver inte dricka lemon juice, men nu måste vi få 3 kills. Så det är bara värre än mig. Jo, jag vet inte. Kanske. I alla fall... Ja, det är som det är. Ja, man får lite men alltså liksom så löjligt skrivet. Ja. Ska man köra? Ja, vi kör han hundar då. Jag kör den. Ja, vänta, man borde ju ändå få något när man vinner. Och det tror jag fortfarande att man får. Så det är bra. Okej. I alla fall. Nu ska vi droppa. Ja. Det är det stället som vi droppade först. Tror jag. Eller nej. Vänta, nej. Miss. Nej, det är den där nya istället för Anarchy. Ni fattar. Alltså, den är ändå riktigt nice. Drift. Liksom. Drift. Jag kommer få den, eller inte den, tror jag inte. Jag kommer bara komma så långt till masken, tror jag. Det är allt jag kommer komma. Jag kommer inte komma längre, vad jag vet. Eller vad jag tror. Eller förresten, jag vet. Ja, men tjena, jag har också blod. Jag vet inte. Kolla. Aj, det låter att han var kul.
tycker att han var mega, eller kan han inte. Okej, denna lazy links, herregud. Droppade där innan, total katastrof. Eller ska vi droppa risk? Vi är också typ en... Ja, det är precis som 4 miljoner. Inte så... Det var det season 3 Rainbow. Ja, det var det. Det var den, det där favoritstället som är här. Ja, det var kvar, The Factory. Oh my god, vad jag älskar det. Det var seriöst mitt favoritställe. Jag droppade nästan, jag droppade nästan alltid det. Och då var jag... Jag kan inte säga att jag var mycket bättre, men jag var lite bättre. Alltså liksom, nej. Jag tänker att jag in eftersom han när vi körde, vad fan heter det, Playground eller vad det var, så ja, så skulle jag göra något. Jag vill inte prata om det, vad som hände. Alltså han dödade inte mig, jag vill inte prata om det. Alltså liksom jag har inget vapen, om någon kommer ut mig nu, då är jag död. Let's go! Let's go! Så ska det se ut. Okej, okay, jag vet vad ni är. Let's go! Vi fick han. Nej, jag kan inte säga om jag är arg eller inte, tror jag vet. Wow, what the fuck? Man. Headshot! Oh my god! Just det, jag har inte börjat det fast. Lite tjugor. Okej, jag vet vad det var nu. Oh, wow. Damn, mannen. Chilla lite. Jag fann inget. Okej, ja, det är inga material. Upp, nej! Du skämtar, va? Har han 8 HP? Ja, okej. Då blir det lemon juice. Hopp. Och vi kan köra ett till game för att det inte ska bli tråkigt. Jag tänkte köra något mer än Fortnite, men liksom... Kanske Overwatch någon gång som är challenge. Men... Här har vi lemon juice, lika mycket som i en sked. Ja, vi kör. Vad sura den här gången. Bara för att göra det spännande, för att jag förlorade med 2. Ja, sluta i han, jag kommer blocka han snart. Så kan vi köra en till sked. En till sked. Ska vi säga att den var alldeles för sur. I alla fall, vi droppar detta stället för sista gången. Det här gamet måste vi. Vad menar jag? Vi måste få 4 kills. Annars. Raderar jag bort med nämligen. Annars. Vi får se vad det blir. Annars får jag dricka typ X, typ 2 skidor. Nej, 3 skidor och 4 skidor. En mån saft. Ja, så
Och det hänger lite på spel här. Hangers. It's hanging. Ingen droppar här. Seriöst eller? Skoja du mamma. Jag vet vad det är snill. Äckligt. Vad är så hyllade jag mot? Jag måste ändå byta mig fram till den där dumma kistan. Wow man. Det här är vad jag snackar om. Och sen blå pump. Och en kista. Och grenade launcher. Hallå hörni. Hörni, ser ni vad som händer? Bränner jag på helmen just nu. Om ni gör det så... Ja. Okej, jag vet att någon är... Kan vara där. Nej, jag vet inte. Men han är där. Alltså nej, alltså det finns inte varför. Han har helt... Hur fan har han 100 HP? Hur har han 100? Skojar du med mig? Hur har han 100 HP? Det är helt himla för. What? Jag vill vinna på kamera heller, så att... Ja, då var det allt, skulle jag tro. Eller var det? Level 3, hurra. Vi kan ju köra något mer. Ska vi köra FIFA? Nej, inte FIFA. Paladins. Watch Dogs. Ja, vi får se, men denna videon blir nog klar på det här viset. Berätta. Dåliga viset i alla fall. Ja, tack för att ni har tittat. Och ja. Det ska bli skönt. Flest jag vill säga några ord, så att det blir nog bra. Jo, jag ville säga att tack för att ni har tittat på denna videon och... I framtiden får ni gärna lägga kommentarer på vad jag ska göra. Och på det viset gör ni att ni går ner här till kommentarerna och skriver vad ni vill. Jag kommer läsa allihopa. Så att det är bara att säga till. Jag kommer göra varenda video som ni säger. Förutom om ni överdriver, då kommer det bli... Nej, då kan det inte liksom. För att jag kan inte överdriva med dem än så länge. Men... Det kan jag göra. Jag kan överdriva saker hur mycket ni skriver. Om jag kommer upp till 100 subscribers så lovar jag att jag gör vad ni än skriver. Så om ni inte redan har subscribat, gå ner och subscriba på denna kanalen. Tryck på ringklockan och like den här videon. Och ja, liksom, det är bara att ha det. Så tackar ni att ha tittat ännu en gång och ha det.